Markus påstår lösningen till ekvationen f av x är lika med 0 är den punkt där funktionen y är lika med f av x skär y axeln rätt eller fel motivera. Jag kan säga direkt fel. Jag ska motivera varför. f av x är lika med 0, alltså hela den här är lika med 0. Det betyder att y är lika med 0. Och det betyder. Om jag sätter in. X-axeln här, Y-axeln där. När Y är 0 och X är 0 är någonstans här. När X är, är 1 och Y är 0, här är nånstans här. Och 2 och 0, 3 är 0. Och där hittar jag inte punkterna i Y-axeln. Då hittar jag i X-axeln istället. Så när y är noll så hittar jag i x-axeln, när x är noll så hittar jag i y-axeln, men den här gången y är lika med noll så hittar jag dem i x-axeln. Det är därför att det blev fel.